I det förra avsnittet så pratade vi om vad bländaröppning är för något och hur den fungerar och vilken effekt den har på exponering och skärpedjup. I det här avsnittet så ska vi förklara vad slutaren är, hur den fungerar och vad den har för effekt på bilden. Det finns både digitala och mekaniska slutare och idag så kommer jag prata om det mekaniska för det är lättare att illustrera den. Slutarens uppgift är att bestämma hur länge ljuset som kommer in i kameran träffar sensorn. Så länge slutaren är öppen så släpper den in ljus på sensorn eller på filmen om det är en analog kamera. Och när den stänger så slutar den släppa in ljus. Och den här tiden som passerar mellan att slutaren är helt öppen och helt stängd, i det här fallet en 125 sekund, det kallas för slutartid. Olika slutartider ger olika mängd rörelseskärpa i bilden. Om man fotograferar ett statiskt motiv där ingenting rör sig så spelar det ingen roll om man använder en lång eller kort slutare så länge exponeringen blir korrekt. Om man däremot fotar något som rör sig, till exempel bilen här bakom, då är slutartiden väldigt viktig. Bilen passerar i ungefär 50 km/h och jag panorerar med och försöker hålla bilen på samma ställe i sökaren hela tiden. Här ser ni exempel med en 500-del sekund och här med en 30-del sekund, vilket ger en helt annan fartkänsla. Vid fotografering av vatten är slutartiden också viktig. För använder man en väldigt kort slutartid, då fryser man vattnet. Man kan se varenda enskild vattendroppe, varenda kontur i vattnet, varenda våg. Men använder man en lång slutartid, då kommer vattnets rörelser att registreras under en längre tid. Och allting kommer att se utsmetat ut. Man kan få en ganska vacker effekt i vissa fall. Och det är väl det vanligaste användningsområdet för långa slutartider när man börjar lära sig fotografera. Det är väldigt lätt att testa och lära sig vad som fungerar och vad som inte fungerar. Nu har jag ställt in kameran i slutartidsprioritet. Det innebär att jag ställer slutartiden och kameran sköter resten. I det här fallet så har jag valt att låta kameran sköta ljuskänsligheten också, inte bara bländaren. Detta för att jag kommer använda ganska brett omfång från väldigt snabb slutare till väldigt långsam slutare. Och på de absolut längsta slutartiderna så kommer jag behöva ett ND-filter också för att begränsa ljuset som faller in. Så slutaren har två funktioner. Det första är att bestämma hur länge sensorn eller filmen träffas av ljus. Och det andra är att bestämma hur mycket rörelseskärpa du får i bilden. I nästa avsnitt så kommer vi prata om ljuskänslighet och även sammanfatta exponeringstriangeln. Och som vanligt så hittar ni mer information och länkar till andra videoklipp i texten under videon. Och även information om vilken utrustning vi använder för att filma de här avsnitten. Tack för att ni tittade. Vi syns nästa gång.